Det är torsdagen den 4 september och idag ska vi diskutera varför vi ska vara optimistiska inför 2026 eller pessimistiska. Varmt välkommen till Börslunch. Så är det givetvis och idag är det ett kärt återbesök. Vi har Maria Landeborn, seniorstrateg på Danske Bank och Martin Nilsson, förvaltare på AP1. Välkomna tillbaka båda två. Succé när ni var här senast. Får man nog ändå säga, eller hur är det? Jag tror det blir en succé också. Det kan bli så. Och apropå det, när ni var här senast så var rubriken största inflödet i svenska fonder någonsin. Det här var alltså den 14 mars. Alla ville lägga pengarna på Europa. Hur tycker ni läget är just nu, Maria? Det var väl också då att alla ville fly USA för att man var förbannad på Trump och det han gjorde. Så det hade ju en stor effekt också, skulle jag säga. Men som det varit nu, senare delen av sommaren, början av hösten här, så har ju pengarna istället gått till Europa. Och sen har det gått till globalfonder, vilket ju är någon slags förtäckt USA-fond med tanke på hur tungt USA väger. Så det är väl lite grann gått åt andra hållet. Vad säger du, Martin? USA är poppis igen. Bättre vinstväxt, vi kommer komma tillbaka till det. Men... Det finns ju ett säsongsmönster i det här också. Tittar man på svenska fonder, eller nordiska som jag har förvaltat, så brukar det oftast vara lite utflöde efter sommaren. Och det beror kanske lite på att folk har unnat sig en extra resa eller en resa och kanske gjort någonting i hemmet och sådär. Och så säljer man av lite fonder för att finansiera det. Så det brukar faktiskt säsongsmässigt vara lite utflöde. Och någon viskar i mitt öra att det kan också bero på ökad andel skilsmässor. Det har jag ingen aning om. Att det är lite för... Man kanske bott lite för nära varandra några månader. Ja. Jag tyckte att augusti var min billigaste månad och jag står inför ett bröllop, så jag är inte där. Du sparar, ja. Apropå en annan trend här i början av hösten, det är den låga volatiliteten, Maria. Jag tror en graf som visar att... Och jag får liksom inte riktigt den känslan. För känslan är ju att det är kaos överallt. Det är liksom tullar och det är liksom osäkerhet och... Ja, men jag tycker det har ju ändå lagt sig lite. Och det här, det är både VIX och det är Move som visar obligationsvolatiliteten. Och det var ju skyhög i samband med Liberation Day, gick ju rakt upp, aktier och räntor föll, speciellt i USA. Men sen dess så har det ju faktiskt varit ganska bra börs, speciellt i USA med återhämtning och knappat in på omvärlden. Mindre osäkerhet kring penningpolitik och räntor, och inflationen har ju inte blåsat upp direkt heller. Visst, den är lite för hög, men det har inte hänt någonting som varit direkt oroande. Och det här är också ett skäl till att börsen skulle gått så bra, skulle jag säga. Därför att sitter du med en riskbudget och volatiliteten kommer ner i risktillgångar, då kan du gå in med mer pengar i aktier till exempel, mer i riskfyllda räntebärande också. Så att, det här är också en bidragande orsak till optimismen. Känner du ett lugn, Edin? Jag känner en lugn, jag känner en stor, stark optimism. Men tycker du att det här är någonting att oroa sig för, den här volatiliteten som har kommit ner, eller är det bara... September brukar vara lite skakigt, om jag minns rätt. Det brukar ju vara det. Nej, men tittar man på det är klart att det finns massa orosmoln där ute. Men en annan sak är att vi har en ganska solid rapportsäsong bakom oss på globalt sätt. Generellt sett är det liksom inga superrapporter sådär liksom. Med de förväntningarna som fanns så kanske det var att det skulle vara större orosmoln, lite mer försiktig guidance för bolagen och sånt där. Men det har varit generellt sett ganska solidt, skulle jag säga. Vi har ju tagit upp den grafen några gånger tidigare och den handlar om att hur många bolag som guidade upp efter då rapporterna, jag tror det var på amerikanska börsen, att det var liksom rekordmånga och långt över snittet som faktiskt guidade upp för helåret. I Sverige var det tvärtom. Ja, det vet jag inte. Jag har ingen statistik på det. Men det tyckte jag var fascinerande. Vi har lite nyheter också, Elin. Ja, för det finns ju några bolag som faktiskt rapporterar sent. Och ett av dem är Sectra som rapporterat idag. Orderingången den dubblas. Omsättningen den ökar 6%. Men 12% av exkluderar valuta. Och valuta är någonting vi kommer tillbaka till senare i programmet. Men marginalen var upp. Aktien inledde ner. Men nu är den, tycker jag, rätt flat. Jag vet inte om du... Ja, den är ner någon procent lite drygt. Ja, och den var ner 4 när jag tittade från början. Vi har ju pratat också en del BioArctic senaste tiden. Då det kommit en hel del positiva besked. Och nu så i det här passar grundarna på att sälja. Den stängde på 339 kronor igår, tror jag. Grundarna sålde på 300 kronor, så nästan 12% rabatt. Aktien var ner något mindre än då, runt 9-10% om jag inte missminner mig. Ja.
Och sen så har vi då svenska amerikanska Neonode som varit en stor favorit bland småsparare. Igår kom ikväll besked om utfallet från förlikningen med Samsung gällande patent. Och det här utfallet då som är summan som man ska få var klart lägre än förväntat. Och det här har ju varit ett aktiecase baserat på just att de här tvisterna med Samsung och då kommande med Apple ska leda till stora utbetalningar och stora förlikningssummor. Aktien är ner närmare 80% i förhanden. Så att, klart under förväntan med summorna. Jag tycker det är spännande, vi ska inte prata liksom Neonode i sig, men det här fenomenet att småsparare dras till sådana här bolag där det är så binära utfall. Någon tanke? Ja, nej men det ser vi ju från tid till annan att det är något bolag som man hoppas på antingen ska få något godkännande för ett läkemedel eller vad det kan vara, eller i det här fallet då att förlikningen skulle resultera i en rejäl smäll i kassan. Men, och det blev det väl, fast åt motsatt håll. Men det är ju alltid farligt att göra det här, och jag menar, vi kommer tillbaka till sånt här ibland. Men jag menar, den typen av bolag, satsa inte pengar du inte har råd att förlora, för att det blir lite binärt. Det kan gå upp 80% och det kan gå ner 80%. Men det blir en dyr läxa. Och tyvärr är det så också att om det är spekulation i det här innan och aktiekursen går upp och så börjar den dyka upp i forum och den dyker upp på topplistor över vad som gått bäst, så tenderar det att dra in ännu mer kapital. Precis. Jag tror det var en av de mest köpta aktierna bland Avanzas kunder i augusti. Det var det. Mycket trist. Får återkomma till det där. Vi lämnar det och så tar vi och framtidsspanar lite grann. Konjunkturen stått och stampat lite grann. Kanske inte blivit så illa som man befarat. Och känner du, jag vet du har en graf på PMI, det ser ut lite grann som en flatliner. Ja, alltså när jag började i industrin så fick man lära sig att det rörde sig i cykler. Men så har det inte varit. Det här är en global tillverkningsindustri, PMI, och som ni ser så står det och stampar runt 50. Vilket är en okej nivå. Ja, jag vet inte. Det är liksom... Finns ingen... Inte efter 3 år. Nej, okej. 3 år så tror jag jag ska Men samtidigt så är det så här liksom att jag tycker bolagen generellt sett gör det bra. De har en tuff omvärld, de har lärt sig mycket efter pandemin, så att jag tycker det är positiva när man träffar företag nu efter man går tillbaka från semestern är att i våras så pratar man bara makro och tullar och allt sånt där. Nu pratar man faktiskt lite mer operations, vad som händer i företagen och sånt där liksom. Men samtidigt det står och stampar tittar man på de svenska bolagen så jag tror oron för tariffer kanske är överdriven generellt sett. Många företag har byggt upp en exponering, en produktionsexponering i USA så att de klarar sig ganska väl. Och de har varit med om komponentsbrister, de har varit med om covid och sådär. Så de är hela tiden ganska flexibla på att ställa om sina leveranskedjor. Så generellt sett tycker jag bolagen gör det förbaskat bra. Man har varit ganska duktig på att skicka vidare kostnadsökningar också, så att om man är orolig för att tullarna ska slå mot marginalerna så har de ju övat en gång på att få kunderna att betala. Tycker det är spännande att se om konsumenten är lika förlåtande kanske den här gången. Men skulle du säga att du har blivit mer optimistisk efter att ha träffat alla de här bolagen? Nej, det skulle jag inte säga. Nej, men alltså det är en ganska tuff konjunktur. Så det är vissa sektorer som går starkt. Det är ingen hemlighet att konsumentrelaterade bolag har det ganska tufft. Samtidigt har vissa aktier inom den sektorn kanske börjat röra lite på sig. Därför man ser aktiemarknaden ligger oftast 12 månader framför. Men medan andra delsegment går ganska bra. Men generellt sett så står det och stampar lite. Ska vi prata lite kronan också? En annan snackis. Och det här får ju konsekvenser på inte minst bolagen som vi kan prata mer om, men också på sparare som investerar i globala index. Vi kan titta, du skickar den här som visar på, det här är ju superintressant att se hur kronan verkligen slår. Den slår ju rätt hårt och kronan har ju stärkts med 13-14% mot dollarn i år. Så tittar man här då, globalt index i lokalvaluta upp nästan 11%. Men i svenska kronor när man räknar om det då så är det ner 3%. Och det betyder ju att alla pengar som vi har stoppat in i USA och globalfonder senaste åren, mycket pensionssparande ligger globalt. Och då har ju det här varit en rejäl smäll. Jag tror att när man läser om alla börsrekord, inte minst i USA, så känner man inte igen sig när man tittar på sin fond. Och dessutom så la jag in då ett svenskt index här, och det är ju för att visa att även Stockholmsbörsen har ju faktiskt haft bottennöda här. Och de flesta man tittar på vad man har i en portfölj, det är ju globalfond, alltså mycket global, och sen är det svenska aktier, Sverigefond kanske eller någon svenska industribolag. Och det har ju varit motvind från kronan överlag, så att det har inte varit ett jättekul börsår om man är en svensk investerare. Och det här
påverkar ju, som vi sa, även bolagen. Vi går och tittar på vinstrevideringarna, hur det ser ut i Sverige mot EU och USA. Jag tror vi har en graf på det där. Det är ju en dramatiskt mycket sämre utveckling för estimattrenden för svenska bolag. Hur mycket av det här är kronan? Nej, men tittar vi på majoritet av effekten är ju liksom kronan. Och tittar vi på sen årsskiftet så trodde vi att estimaten skulle upp någonstans kanske 10% i år. Och nu står vi på nollan. Och det är valutarelaterat. Som jag sa tidigare, bolagen har väl levererat det man kanske kunde förvänta sig. För nästa år så förväntar man sig en vinsttillväxt på 13-14% på Stockholmsbörsen. Tror du på det? Ja, det får vi se. Basen har blivit lägre kan jag säga. Liksom, men det kanske ser något utmanande ut. Men vi får se. Det är lite beroende på vad som händer och framförallt vad som händer med valutan också. Men tittar man generellt sett så är börsen upp i år samtidigt då som revideringar är ner. Så att det är ju en allt annat lika en multipelexpansion vi har sett i bolagen. Och det är väl beror på en något mer positiv syn på framtiden skulle jag säga. Ja. En fråga där bara. Bryr man sig också lite mindre om när det ser negativt ut på grund av valutan? Till exempel som jag nämnde Sectra här. Omsättningen är hälften då om vi tar den i svenska valutan. Bryr man sig mindre? Är det därför som vi låter börsen... Mer förlåtande kanske? Ja. Nej, min kära far sa alltid så här, har du en stark åsikt om valuta, gör tvärtom, sa han. Jag vet inte om det finns någon sanning i det, men ja, man kanske är lite mer förlåtande för den delen, för att man vet inte riktigt hur man ska ta på det. Men samtidigt så är det så att bolagen generellt sett är ju bra på att hantera det där också. Men det tar tid, det måste liksom löpa igenom innan det blir bättre. Samtidigt så är det inget liksom, det är snarare en svag US-dollar som man kan se. Men det är ju ingenting som bolagen råder över, så jag kan tänka mig att man ändå är lite mer förlåtande vad gäller det. Än om det skulle vara så att bolagen har sämre marginaler på grund av ett dåligt jobb på något sätt, stigande kostnader eller vad det kan vara. Så att, jag tänker valutasmällar brukar också tendera att vara mer tillfälliga. Och nu i år har det varit hård för att det gått så fort och det varit en sån kraftig förstärkning av kronan eller försvagning av andra valutor. Men skulle det vara något annat som hade ställt till det, om det hade varit ökade konjunkturrisker eller att det verkligen bromsade in, då hade då börsutvecklingen inte varit på +3. Sen är det lite intressant och det är att när valutan står positivt, alltså när det är positivt för företagen, då hör man inte så jättemycket om det. Nej. Utan då är det företagen som är fantastiska. Ja, det är klart. Men slår valutan negativt, då är man väldigt snabb med att kommentera det. Så att, det där... Ja, och det är lite som det här med kroneffekter på sparandet också. Vi har ju haft medvind från kronan år efter år, så har man haft högre avkastning på sin globalfond än på ett globalt index. Men det är ju ingen som reagerar på. Men i år när man läser en börsrekord och tittar på min depå, den är inte alls på någon rekordnivå. Då reagerar man mycket starkare. Så att man ser ju mer det negativa än vad man njuter av det positiva. På ICA och den andra kön alltid går fortare. Det är samma sak tycker jag i det här. Att nu ser du det i portföljen och innan så såg du det när du åkte utomlands. Ja, då får man göra en liknelse till, och det är att när det är så ska man inte byta kö. Nej. Och det ska man inte på börsen heller. Väldigt bra liknelse. Vi får se hur det blir med de där 13% vinstökningarna nästa år. Jag är skeptisk. Min känsla är att man alltid brukar få revidera ner. Men vi får se. Bättre bas. Min känsla är att du alltid är skeptisk. Ja, det tror jag ville säga det, men du sa det. Det är bra. Någon måste vara det också. Martin har brukar inte bara sitta här i FN, han brukar dessutom, som han var inne på, varit ute och spana på svenska bolag. Välklädd för ändamålet, eller hur? Ja, absolut. Det ser ut på självmötet. Du har redan varit inne lite grann. Du har, vad de har sagt, men då var det 40 one-on-ones har du haft sedan sommaren tog slut? Sen semestern tog slut, ja. Jag har inte ens hunnit. Jag har hunnit på samma tid. Ingenting. Har du träffat något bolag nu? Nej. Du har varit inne på det lite grann, men liksom sammanfattningsvis. Ja, vi pratar inte enskilda bolag. Nej. Sammanfattningsvis har jag redan varit inne på det. Och det är liksom, bolagen gör det generellt bra. De känns relativt lugna när det gäller tariffeffekter. Självklart har det en effekt, men de är snarare oroliga för att det har en negativ påverkan på den allmänna ekonomin och konsumentförtroende. Och det är lite det vi ser också, snarare än det. Samtidigt så
så tror jag många bolag som har någon slags exponering mot de stimulanserna som kommer komma bland annat i Tyskland tycker nog att det är en försiktig optimism. Samtidigt så, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men det var ju någonting vi pratade ganska mycket om i det här programmet var ju The Green Deal. Renoveringstrenden som skulle fördubblas i Europa. Så det tog aldrig riktigt fart. Även om målet är 2030 så tror jag man ligger ganska långt efter det. Det tog inte fart av många olika anledningar. Och likadant här så tror jag att de här investeringarna kommer komma, absolut, men det tar längre tid och så vet man ju självklart inte vilka bolag som kommer gynnas av det. Men det finns en viss försiktig optimism mot den europeiska konjunkturen. Men det kanske också finns en anledning till att vara ur ett historiskt perspektiv lite svagt skeptisk till Europas förmåga att komma med alla de här infrastrukturprojekten och så vidare. Vi har ju liksom vant oss vid att Europa är lite trögt ibland. Ja, men man får ändå säga att i Tyskland har gjort det ganska dramatiskt, får jag nog faktiskt säga. Ja, men det känns ju ändå. Men andra länder har ju mer utmaningar eller budget etc. Men jag tycker ändå det Tyskland har gjort hittills är en ganska dramatisk förändring mot tidigare. Tyskland är viktigt för oss. Pressen har ju ökat, dels på grund av det som händer i Ukraina, men sen också på grund av Donald Trump. Ja. Så vi är ju ett mycket mer pressat läge nu vad gäller satsningar än vad vi har varit på lång tid. Och förhoppningsvis så gör det också att man det finns ett jättestort behov att förändra det som redan finns, men också liksom när det gäller säkerhet, men också konkurrenskraft. Det finns många anledningar till att göra det där för hela regionen. Men det låter ändå bra. Svenska bolag känns som de är hyggligt stabila utsikter med andra. Ja, ingen större förändring. Jag tycker de är ganska solida. De läser ju samma medier som vi gör. Så att det är liksom inga övermänniskor på det sättet. Men samtidigt så det är just det här positiva tycker jag att man går tillbaka och börjar prata om bolagen igen än att snarare prata bara makro och vad som händer. Och det är en förändring från H1. Och apropå det så tänkte jag att vi ska prata lite makro. Ja. Jag vet inte hur det är mer, men om ni ligger sömnlösa på nätterna inför amerikanska jobbsiffrorna imorgon. Jag vet inte om det är någonting som ni funderar så mycket på. Vi kan titta lite grann på statistiken. Den kommer imorgon 14.30 svensk tid. EFN kommer givetvis sända med anledning av det. Det enda jag tänker på där är att trenden är negativ och det är det här vi har pratat mycket om. Det här är huvudbry för räntesättarna där borta i USA. Vad känner du inför det här, Martin? Ja, men det här är ju en jättespännande siffra, det måste man ändå säga. Och inte minst efter den förra jobbrapporten där vi fick både en mycket sämre siffra än väntat och också nedrevideringarna som gjorde av sommarsiffrorna. Så att det är ett jätteintressant läge. Och sen också om man pratar, liksom börsen har gått både i USA och på andra håll. Det har varit en bra period och mycket handlar också om att man börjar prisa in så mycket räntesänkningar från Fed. Man räknar med att man ska sänka räntan 5 gånger till slutet på 2026 och ett par gånger redan i höst. Och skulle vi nu se att vi får en stark jobbrapport då, att man reviderar upp sommarmånaderna och siffran för augusti visar sig vara mycket bättre än vad man trodde. Vad händer då med de förväntningarna och räntorna? Så att det är lite så här dubbelsidig just nu risk så är det här. som 100% sannolikhet om man tror bedömer att det kommer en räntesänkning den 17. Ja, det är det. Jag tror det låg på 97,8% så jag ska kolla. Så och förmodligen kommer man ju sänka då. Det ska till en väldigt stark siffra och trovärdig siffra. en för att trovärdig man och kanske ska till revideringar. och det finns ju annan statistik också som pekar på att arbetsmarknaden gradvis ändå försvagas. Man tittar på nyanmälda arbetslösa och sådär. Så att, det finns säkert skäl att sänka någon gång, men just de här liksom 5 sänkningar till slutet på nästa år. Och så frågan också då, varför sänker man? Kommer det vara för att ekonomin blir sämre? Kommer det vara för att Trump stoppar in nya människor i direktionen? Eller den bästa anledningen, inflationen kommer ner och man kan göra det för att stötta ekonomin. Kommer ens en jobbrapport? Exakt, det var det vi pratade om innan här som jag spekulerar. Ja, precis. Vad gör ni med programmet om det inte kommer? Då? Ja, men det blir det bästa programmet någonsin. Ja, då kan man spekulera. Ska vi titta? Jag vill gärna ta upp det här med långräntorna också. För hinner vi göra det? Vad är klockan? Ja, vi hinner. Långräntorna har ju stigit, vilket gör ju också ett problem. Då kan man ju sänka räntan hur mycket som helst. Det spelar ingen roll om långräntorna fortsätter. Nej, precis. Eftersom amerikaner framförallt lånar i 30. Ja, och här kan man ju tycka att det finns en tankevurpa från Trumps håll då. För att han kan ju som sagt stoppa in folk i direktionen och ersätta Powell i vår med någon som sänker räntan villigt. Men problemet är ju att om marknaden inte tror på det här och man istället börjar tro att det kommer göra att inflationen blåser upp igen, då kommer vi ju se det på långräntorna och då får vi mycket större problem än vi skulle fått annars. Alltså det är ju liksom en potentiell härdsmälta om det blir riktigt dåligt. Nu tror jag inte att det blir det, men de långa räntorna styr han inte över. Och därför så är frågan hur bra det blir att stoppa in folk som sänker räntan av fel skäl. Troligen inte så bra. Martin?
kring räntebanan? Nej, men för det första tycker jag det är ganska kul att vi pratar makro. Jag tänker tillbaka till den här perioden, den galna perioden 21 där räntorna var så låga. Och kom det dålig statistik så gick börsen upp, och kom det bra statistik så gick börsen upp, och man brydde sig egentligen inte om det där. Det är ganska trevligt att vi faktiskt baserar på något sätt analysen och framtiden på fakta. Jag uppskattar det. Så jag gillar den här diskussionen. Samtidigt så är det ju liksom, det är tudelad, för att du vet inte riktigt hur tullarna, vilka implikationer det kommer ha. Samtidigt så ser du att i arbetsmarknadsstatistiken att det har skett en försvagning i USA. Så att det är tudelat. Det blir intressant. Se imorgon. Jag tycker ändå att ta med mig att det är en ganska positiv syn från våra gäster. Eller hur? Försiktigt optimistiskt, för att kanske citera många böcker också. Jag vill bara säga att jag hade rätt i inledningen av det här programmet. Det blev ju en succé igen. Ja, det blir det verkligen. Så vill jag bara säga det att jag ligger inte sömnlös för siffran imorgon. Däremot så är jag sömnlös för det här finansloppet ni ska springa ikväll. 3,8 kilometer, kommer ni klara det? Ja, det får vi se. Tveksamt. Det blir som en dålig jobbsiffra. Dålig jobbsiffra, positivt överraskad. Vi får se om det blir någon börsnurs imorgon då. Vi får se. Tveksamt. Det hoppas vi verkligen. Så är det. Tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka imorgon igen 11:45 förhoppningsvis. Om vi klarar. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.